allihopa och välkomna till en ny vlogg. Alltså, vilka fina ord jag har fått av er. Alltså, jag har blivit rörd till tårar. Alltså, jag är så sjukt glad. Jag var så nervös innan jag gjorde den här videon. Ni förstår inte hur nervös jag var. Alltså. Men jag gjorde det. Och jag har fått så mycket positiva kommentarer av er. Det är därför jag sitter här idag och gör introt till våran nya vlogg som vi ska göra idag. Vart vi är någonstans tycker jag att ni ska få se strax. Men först vill jag bara tacka till Borgen i Norrköping som gjorde den här resan möjlig för oss. Utan deras lastbil så hade vi inte klarat det här. Vi hade inte haft möjlighet att åka hit där vi är idag. Så jag tycker vi kikar på vart vi är någonstans och sen fortsätter vi vloggen. Så där, nu är vi på väg hem igen och som ni såg så har vi varit på Jollerumslager och det ska ni få se, det kommer bli en liten överraskning faktiskt. Sjukt kul grej som vi ska göra. I helgen blir det att montera ihop Elsa och Kylies våningssäng i alla fall. Tobbe är inne och betalar diesel och vi skulle gjort det här tillsammans, men tycker han kan vara borta va? Han syns så mycket på den här kanalen i alla fall. Så jag tror inte ni saknar Tobbe speciellt mycket va? Men nu ska han få köra sista biten hem. Jag är sjukt stolt att han orkar sitta och köra till Göteborg och hem igen. Vi åkte, tror det var 6:45 i morse. Klockan är nu. Ja, 2:15. Vi ska hämta barn också. Och lasta ur. 3 pall. Typ, nej. Skojar bara. Så nu ska jag åka hem, ska vänta på Tobbe. Så ses vi om en stund igen. Äntligen, äntligen, äntligen är vi hemma. Det var en bra bit att köra med den här lastbilen. Alltså det var Göteborg fram och tillbaka, det var inte så här kul. För bilen går inte fortare än typ 100 heller. Nu har vi i alla fall hämtat allting vi ska använda oss av. Det är ganska mycket saker, ni kommer inte få veta allt idag, långt från allt, för det är lite överraskningar, men det är så sjukt coola saker som kommer hända här i vår, så att ni kan inte ens föreställa er. Nu har jag backat ner på vår smala väg ner här, och den är skitsmal, jag ska visa lite hur det ser ut nu. Kolla hur smalt det är här. Ser du hur smalt det är? Det finns liksom ingenting kvar. Kolla på andra sidan, här har vi trappen på andra sidan här. Det är inte mycket kvar alltså, helt ärligt. Inte nog med det, så har vi en stolpe där uppe och ett berg, så att det är trångt, jättetrångt. Nu ska jag lasta in allt det här i vårt förråd. Och där ska det stå med lås och bom, larm och alltihopa tills det ska användas. Det får bli en stund. Ni kommer få se lite grejer här. Kanske i den här vloggen eller kanske i nästa vlogg. Men det är bara en bråkdel av vad som hända skall, så att nu lastar vi ur.
Alltså det är så sjukt lerigt. Ni kan inte ens föreställa hur lerigt det är alltså. Alltså man vet ju inte vad som ska vara inne och vad som ska vara ute, så man måste kolla allting. Ute. Ute och inne. Ute. Det ska du ge. Allt det här ska du ge. Och vägen här då. Ska jag kolla de här kartongerna först? För det är de som man ser, inte ser vad det är. Också hemma. Jag hämtat Elsa och Lias på dagis. Och som ni ser bakom mig så är det sjukt mycket kartonger. Jag vet faktiskt inte vad Tobbe har visat er. För att jag tog över kameran nu. Men jag ska sätta mig och kolla igenom så vi fått med allting. Om det är någonting som saknas. Så ni får väl hänga lite med mig så länge. God morgon! Som vanligt, god morgon. Vi avslutar alltid vloggen bara så här. Pop! Och sen säger vi, god morgon! Nej, men det är för att det blir mörkt. Och vi kan inte göra någonting åt att det blir mörkt. Och det är så svårt att filma inne också när det är mörkt. Nu sitter jag här, dagen efter, och ska redigera den här videon som ni faktiskt tittar på nu. Och det jag hade att säga mer var att vi höll på igår hela kvällen och sorterade grejer. Saker som ska vara inne och sådana saker som ska vara ute. Och de ska vara till olika ställen helt enkelt. Vad det är exakt kommer ni inte få veta nu. Men jag kan garantera er att när vi ska göra de här videorna som de här grejerna är till för, så kommer det bli så här. Alltså det kommer bli så sjukt, sjukt, sjukt bra. På riktigt, jag är alltså... Och barnen ska vi inte prata om. De kommer bli så fruktansvärt glada. Så att det är helt makalöst. Så jag rekommenderar verkligen att hålla utkik för den här videon. Eller de här videorna som det här kommer göra. Kommer bli awesome. Glöm inte heller att gå in och följ Jollyroom på Instagram. Gå in och kolla på hemsidor och allting. Det kommer komma upp lite mer tävlingar så här saker också med Jollyroom på Instagram. Så håll koll för att det blir, som Jocke brukar säga, fire. Hörrni, tumma upp klippet. Kolla på den gamla videon, för nu har ju Melissa gjort det här själv idag. Eller väldigt, väldigt mycket själv, mycket prat. Hon gjorde även en gravidvlogg för några dagar sedan. Och jag länkar den här ner också. Kolla på den, för att hon gjorde det så sjukt, sjukt, sjukt bra. Hörrni, ha en awesome helg. Det här var allt för idag. Ha det bäst.